vill jag tipsa om böcker på tema dystopi. Men det är inte så allvarligt kanske som det låter, men spännande blir det. Jag börjar med en roman för vuxna som heter Carpe fucking diem av Sofie Wideman. Vad skulle du göra om du hade 2 månader kvar att leva? Ja, när Hanna får sin dödsdom, då faller livet samman. Hon lämnar sin pojkvän och hon beger sig över Atlanten till sin gamla barndomsvän i Los Angeles. Och där, tillsammans med kompisen Gabriel, så börjar de en resa om vad man gör av livet när man har en utstakad tid att förhålla sig till. Här möter vi karaktärer som verkligen sticker ut och gör avtryck. Det är en fascinerande och oförutsägbar roman. Den känns personlig, den känns nästan självupplevd, men det är en fiktiv historia. Språket är uppriktigt och det blir både sårbart och känslosamt, men också väldigt spännande. Här varvas vänskap, sjukdom och kärlek. Det är väldigt filmisk berättande och målande miljöbeskrivningar som gör att det känns som att du själv är med på den här fantastiska resan. Den drabbande roman om att leva i kärlek men ha dödens skugga hängande över sig. Men det är också hoppfullt. Så missa inte romanen Carpe fucking diem av Sofie Wideman.